Ursands parkering, Ursands badplats. Så här ser det ut nu. Här har vi några nya stugor som är uppförda de sista åren som jag var här sist. Och här har vi den gamla parkeringen. Här har också dykt upp lite nya stugor. Här var lite nya stugor. Det är ett stugområde också, som jag inte vet om det är nytt eller gammalt. Det kan jag upplysa mig om. Och här har vi fyra nya hus som ligger bakom receptionen. Här har vi det lilla tåget som kör mellan Vänersborg och Djursand. Här bakom har vi ett campingområde som är gammalt, har funnits förut. Hela området där bakom funnits förut. Även det här bakom området här är gammalt. Vi har ju de här slagerhusen som är så kända, ja, som har hört talas om lite grann. Döpta efter Bert Karlssons för detta artister. Som är känd från tidningen, hela. Som inte riktigt står det ska göra enligt Bert Karlsson. Då meningen placerade det lite, inte. Här står det jävla. Thank you.
Här har vi restaurangen. Den ser ut som den alltid har gjort. Jag vet inte hur det ser ut inne i dock, men här är den igen. Från där. Vi den här äventyrsgolfbanan som de har anlagt här. Ser ju mysig ut. Jag får tacka för att ni har tittat och dela gärna filmen och prenumerera gärna, så hörs vi nästa gång. Hej!